Sri Lanka. Äntligen framme i det soliga paradiset. Jävla temperatur som växling alltså. Vi gick från 8 grader till 32 grader. Ja, men det är jäkligt skönt. För vi behövde verkligen när vi pallade inte springa runt i våra jackor länge. Det är mycket lugnare här också. Inte lika mycket ståhej i Maratuk. Nej, precis. Så nu ska vi in till Negombo bara och äta frukost, köpa vatten. Yes, vatten, frukost och ta det lite lugnt. Ja, så lite nödvändigheter. Så ja, det är vad vi ska göra. Läggs hitta en katt. Han är så söt! Ja, vi är inte särskilt vana vid den här värmen än, men vår första måltid i Sri Lanka, Negombo. Gott det. Skål. Nu njuter vi. Nu sitter vi och tar det lite lugnt i Negombo Beach då. Och vi har precis beställt in lite milkshake. Var den god? Strategin för båten alltså. Det finns ju marknad här. Klara i Negombo. Ja. Nu ska vi ta tuk-tuk en timme till Colombo. Och sen därifrån till Unawatuna. Så vi ska till Unawatuna Beach. Vi orkar inte riktigt med att åka in till mittesta Sri Lanka nu. Så nej. Vi ska ta en vecka på beachen. Vi har varit så intensivt inne nu så vi måste sola bara och ta lite lugnt och återhämta oss. Ha lite tråkigt så att vi sen kan ha väldigt kul och vandra i början. Då är vi här på Pochi Kitchen Restaurant. Käkar lite mat. Vi vill ge Joyner med bakom mig. Så, nu är vi på väg mot Gabbet. Gold. Som de säger. Men sen då bidrar till Unawatuna efter det. Så vi hoppade på bussen. Kostar 5 spänn tror jag, för resan dit, så ja, det är relativt billigt i alla fall, men ja, nu ska vi ha lite beach life. Så jävla, han håller på att överhitta så varför en gång. Så är det, men ja, vi ses där. Vår första hela dag i Unawatuna, Sri Lanka. Supertrevligt, ja. Jag har köpt ett nytt halsband. Ja. Ser ut som en riktig surferboy. Ja, som surferdude. Och oj, vi är i alla fall på väg till stranden nu och ska sola, bada och ta det lite lugnt nu en vecka innan vi åker vidare. Mm, super nice. Det vi märkte direkt också när vi kom hit är ju det att det här är ju ryssens semesterparadis är det ju, för allting står på ryska. Det känns lite som att vi är inkräktade i Sovjet. Allting står på ryska, alla pratar ryska nästan. Till och med invånarna som bor här har lärt sig ryska ord så att de ska kunna kommunicera med alla ryssar som är här. Utöver att allting står på ryska. Så att, ja, syrankeserna, de kan sin ryska också. Lite massage. Eller lite taxi. Baywatch! Ja, skön strand. Jättestrand i vattnet. Vad tycker du? Ja. Jätteskönt. Nu är vi på väg mot Jungle Beach. Mm. Heter den. Ja, men fy fan. Det är lite lång uppförsbacke här, men vi klarar det. Och ja, vi var på stranden hela dagen igår. Brände oss rätt rejält. Jag har ont i liksom hela armen så jag måste gå med långa armat idag. Ja, så det är inte jättebra. Vi båda är helt sönderbrända. Ja, solen var lite starkare än vad vi hade räknat med. Ja, men nu ska vi dit och kika lite. Lägga oss i skuggan och inte skuggan. Sola. Skuggan. Det är betoning på skuggan. Ja. Men ja, vi ses där.
fan fel sko idag alltså. Nej. Nej, för dåligt alltså. Ja. Very good. Thank you. Very nice, very nice. Let me take picture. Det var tydligen ett vattenfall här som vi skulle kolla på. Lite antiklimax kanske. Ja, lite. Men det var väldigt fint här nu. Wow. Oj. Åh, det var gott. Right. Nu hamnade vi på något tempel här som ligger precis vid The Jungle Beach. Ja, inte medvetet, men vi klagar inte. Det är väldigt fint. Ja, väldigt fint. Jäklar, vilka fint skinn. Bra bränna. Hoppsan. Buddha. Kan du sätta dig på Buddha på kanten? Ingen dålig utsikt. Kan du sätta dig på kanten här? Ja, men nu sitter vi här. I solnedgången. Nu ser lite. Superfint. Vi fick lite blommor. Mm. Cheesy. Så vacker. Så nu är vi ute och går här i djungeln igen. Men alltså, det är helt kolsvart. Filmar bakåt så ser man se någonting ens. Nej. Nu ska vi djungelvandra tillbaka till hotellet. Yes. Men vi har lite mangojuice med oss. Mm. Mm. God morgon. Idag är planen att vi ska in till Gallet och besöka fortet som ligger där, så Gallet fort. Och sen så ska vi även åka runt och kolla lite där inne. Vi ska precis köpa frukost här. Lexi vill inte följa med, hon ville sova lite till. Så jag fick ta en liten promenad. Men ja, det är en väldigt fin tröja på mig. Passar mig väldigt bra. Gött. Nu är vi i Galle och vi ska äta på Sugar Bistro. Yes. Och sen utforska i fortet lite tror jag. Gå runt lite på stan. Vi får se helt enkelt. Vi har inte riktigt den röd tråd riktigt idag. Vi gör lite som vi känner för. Nu ska vi besöka Fort Galle. Det är trevligt. Mysigt. Hej hej. Vi äter gräs, eller vi har att bytas. Som ni kan se så är det lite dåligt väder idag faktiskt. Det ska vara det resten av veckan också. Vi har ju så jävla tur med vädret på väg liksom. Det ska regna lite och lite annat. Det är en del av muren. Gamla kanoner. Det började regna nu också. Nej. Jag går ner. Lexi vill inte vara med längre. Ah. Det började regna. Hon gav upp. Så det började regna rätt rejält. Ja. Helt drängt då. Känns bra. Hallå. Det började ju som sagt spöregna idag, så att vi fick åka hem. Hon har varit hemma och jag har tvättat kläder, för att våra kläder blir helt slaskiga. Och nu ska vi äta middag. Yes, gött. Så, ja, vi ses imorgon. God morgon. God morgon. Då blir det en dag på stranden igen. Mm, obehagligt. Det stod inte skulle regna idag, men... Det verkar inte så än så länge. Nej, och väldigt helt inte ett enda mål på hela. Nej, men vi får se. Nu ska vi få bada lite. Nu lite kokosnöt. Mm. Smarrigt. Very good. Hon tyckte inte det var gott.
Fan vad jätteäckligt. Du blir lite käk. Hela Johannes panna flagnar. Ja, mitt ansikte håller på att trilla av. I och med att jag brände det. Men man ser inte, du får visa närmare. Det vill de ju inte se. Jo. Tittar jag på restaurangen i alla fall. Njuta. Och ja, ska vi nog hem och chilla. Och dricka öl. God morgon igen, eller god dag. Nu är vi tillbaka i Galle på nytt. Vi är vid den stora fyren här. Det är trevligt. Och vi tänkte käka och kolla lite på fottet då, som vi inte hann med häromdagen. Det blir härligt. Eller vad säger du? Ja. Vi är vid Gallefortet igen. Fast den här gången med lite bättre väder. Lite bättre väder. Ja, man ser solnedgången. Superfint. Vi ska gå och ta en drink och sen efter det äta middag på Gallefortet. Så gott. Sitter inne i Galle Centrum nu på Galle Porthotell och tar lite drinkar och sen om en halvtimme så har vi bordsbokning. GT. Lite beef curry med ris och lite annat. Vi har sällskap också. Det var gott. Väldigt gott faktiskt. Får filma lite. Ja, det har jag gjort. Mums. God eftermiddag. Nu är vi på väg mot Jungle Beach. Återigen. För att se om det är lite folk där idag och inte helt fullt, om man ska säga så. Så vi ska ta en promenad dit nu och ja, chilla lite där. Vi fick lite besök också på morgonen av lite apor på vår balkong. Och ja, de fick lite banan av vår ja, ryska polare där. Så de mådde bra. Ja, vi har officiellt gjort den sista etappen till Jungle Beach och verkar som alla kom hit efter skolan idag. Efter skolaktiviteten. Hela skolan är ju här. Ett jävla gäng. Det är vår sista dag i Unnavatuna. Mm. Jag har tyvärr blivit lite sjuk, blivit magsjuk och förkyld. Ja, så härligt. Men jag ska ta lite medicin så blir det förhoppningsvis bättre imorgon. Annars blir det en jobbig resa till Ella. Men ja, vi ska dit imorgon. Ta 9 timmar med buss. Enligt Google Maps då, mer än riktigt. Ja, vi får se. Ja, det tar nog längre tid för oss faktiskt. Ja, men det här avslutet då på den tredje videon. Så vi syns från Ella sen då. Mm. Hejdå!